Lektion 1. Sängdagsrutin. Jag försöker gå och lägga mig runt 23:00. Det är en bra vana. En konsekvent sänggåendet är viktigt för en god natts sömn. Ja, jag tycker att hålla mig till en rutin hjälper mig att somna snabbare. Gör du något specifikt innan sängen för att slappna av? Jag brukar läsa en bok eller lyssna på lugnande musik. Det hjälper mig att varva ner. Det låter härligt. Jag gillar att ta ett varmt bad före sängen för att slappna av mina muskler. Det är en bra idé. Ett bad kan vara mycket lugnande. Jag undviker också skärmar i minst en timme före sänggåendet. Blått ljus kan störa sömnen. Jag borde prova det. Jag bläddrar ofta igenom min telefon innan jag lägger mig. Det är en vanlig vana, men att minska skärmtiden kan göra stor skillnad. Jag ska ge det ett försök. Tack för förslaget. Du är välkommen. Jag hoppas att dessa tips hjälper dig att få en vilsam natts sömn. Jag uppskattar det. God sömn är viktigt för en produktiv dag. Absolut. Söta drömmar. John. Tack, Anna. Ha en bra natt också. Lektion 2. Thailändska matläckerheter. Åh, jag älskar thailändsk mat. Provade du någon igår? Ja, jag åt pad thai till lunch. Det var utsökt. Pad thai är också en av mina favoriter. Har du provat några andra rätter? Jag hade också tom yum-soppa. Smakerna var så levande och kryddiga. Det låter fantastiskt. Tyckte du att det var för kryddigt? Det hade en kick, men jag tycker om kryddig mat. Det var precis rätt för mig. Jag är glad att du gillade det. Har du ätit någon efterrätt? Ja, jag provade mango klibbigt ris för första gången. Det var en härlig kombination av sött och klibbigt. Mango klibbigt ris är en klassisk thailändsk efterrätt. Jag är glad att du gillade det. Jag förstår varför det är så populärt. Har du provat några nya thailändska rätter nyligen? Jag åt nyligen grön curry, och det var fantastiskt. Smakerna var så rika och doftande. Grön curry är på min lista att prova. Jag har hört bra saker om det. Du bör definitivt ge det ett försök. Jag tror att du kommer att njuta av det. Jag ska. Tack för rekommendationen, John. Du är välkommen, Anna. Thailändsk mat är alltid en god bit. Absolut. Låt oss komma tillbaka hit snart igen och prova fler rätter. Det låter som en plan. Jag ser fram emot det. Jag också, John. Det kommer att bli ett kulinariskt äventyr. Verkligen, Anna. Fram till dess, låt oss njuta av minnena från gårdagens thailändska fest. Lektion 3. Analysera produktförsäljning. Jag märkte en minskning av produktförsäljningen. Vi måste analysera orsakerna. Det är oroande.
Låt oss samla in data för att förstå vad som händer. Håller med. Vi bör undersöka försäljningssiffrorna för varje produktkategori. Vi kan också titta på kundfeedback för att identifiera eventuella problem. Bra idé. Vi måste ta reda på om det finns några kvalitets- eller prisproblem. Det är också viktigt att utvärdera marknadstrender. Erbjuder våra konkurrenter bättre alternativ? Absolut. Vi bör göra en konkurrensanalys för att ligga steget före. Vi bör också granska våra marknadsföringsstrategier. Kommer vi att nå vår målgrupp på ett effektivt sätt? Det är en avgörande punkt. Våra marknadsföringskampanjer kan behöva justeringar. Dessutom bör vi utvärdera våra distributionskanaler. Finns det några flaskhalsar eller ineffektivitet? Distribution kan vara en bidragande faktor. Vi måste säkerställa en smidig logistik. Vi bör också involvera säljteamet. De har värdefulla insikter från att interagera med kunder. Du har rätt. Säljteamets input kan ge en djupare förståelse för kundernas behov. När vi har all data kan vi analysera den och identifiera mönster eller korrelationer. Den analysen hjälper oss att hitta grundorsakerna till försäljningsnedgången. Därifrån kan vi utveckla en handlingsplan för att ta itu med problemen och öka försäljningen. Exakt. Vi måste vara proaktiva när det gäller att hitta lösningar. Håller med. Låt oss schemalägga ett möte med teamet för att starta analysprocessen. Det är ett bra nästa steg. Samarbete är nyckeln till att hitta effektiva lösningar. Jag är övertygad om att vi med noggrann analys kan vända situationen. Jag tror det också. Låt oss börja arbeta och hitta sätt att förbättra vår produktförsäljning. Vi är redo för utmaningen, John. Tillsammans kan vi göra skillnad. Verkligen. Anna, låt oss analysera och strategisera vår väg till framgång. Lektion 4. Utveckla minnesvärda karaktärer. När du skapar en berättelse är karaktärer nyckeln. Det var 4 huvudpersoner i mitt senaste projekt. Karaktärer väcker berättelser till liv. Berätta mer om dem. Den första karaktären var en modig och äventyrlig ung tjej som heter Lily. Låter som en stark huvudperson. Vilka var de andra karaktärerna? Det var en klok gammal trollkarl vid namn Melin som guidade Lily på hennes resa. En mentorfigur lägger till djup i berättelsen. Vem var mer i din roll? Lillys lojala och busiga följeslagare var en pratande räv som heter Finn. Djurkaraktärer kan ge unika perspektiv. Vem var den sista karaktären? Huvudantagonisten var en listig och makthungrig trollkvinna vid namn Morgana. Skurkar lägger till konflikt och spänning. Hur interagerade dessa karaktärer? Lily och Finn bildade ett starkt band medan de mötte utmaningar tillsammans. Vänskap och lagarbete är viktiga teman. Vad sägs om Melin och Morgana?
Melin fungerade som Lillys mentor och vägledde henne mot sitt öde. Morgana försökte ständigt hindra deras framsteg. En klassisk kamp mellan gott och ont. Några karaktärsbågar eller utveckling. Lily började som en blyg tjej men växte till en modig hjälte i slutet. Karaktärstillväxt är övertygande. Har dina läsare kontakt med dem? Ja, många läsare var empatiska med Lillys resa och tyckte att karaktärerna var minnesvärda. Det är kännetecknet för välgjorda karaktärer. Vad är ditt nästa skrivprojekt? Jag arbetar på en mystisk roman med en detektivkaraktär som har ett komplext förflutet. Spännande. Karaktärer med djup gör mysterier mer engagerande. Håll mig uppdaterad om dina framsteg. Jag ska, Anna. Karaktärer får verkligen historier att leva. Det gör dig, John. Lyckligt skrivande och må dina karaktärer fortsätta att fängsla läsarna. Tack, Anna. Här är för att skapa oförglömliga karaktärer i våra berättelser. Lektion 5. Göra hemlagad deg. Hur gör du degen? Är det svårt? Nej, det är faktiskt ganska enkelt. Du behöver bara några enkla ingredienser. Vilka ingredienser behöver jag för att göra hemlagad deg? Du behöver mjöl, vatten, jäst, salt och lite socker. Behöver jag någon speciell utrustning eller verktyg? En blandningsskål, mätkoppar och en träsked borde göra susen. Hur startar jag degtillverkningsprocessen? Blanda först jäst och socker med varmt vatten och låt det sitta i några minuter tills det blir skumt. Vad är syftet med jäst och sockerblandningen? Jästen hjälper degen att stiga och sockret matar jästen och hjälper den att växa. När jästblandningen är klar, vad är nästa steg? Tillsätt gradvis mjöl och salt till blandningen under omrörning med en träsked. Hur mycket mjöl ska jag lägga till? Börja med en kopp mjöl och fortsätt tillsätta mer tills degen bildar en mjuk, lätt klibbig boll. Ska jag knåda degen? Ja, vänd ut degen på en lätt mjölad yta och knåda den i cirka 5-10 minuter tills den blir slät och elastisk. Behöver jag låta degen jäsa? Ja, lägg degen i en smoothskål, täck den med en ren kökshandduk och låt den jäsa på en varm plats i ungefär en timme eller tills den fördubblas i storlek. Vad är det sista steget? Slå ner degen för att släppa ut eventuella luftbubblor och den är redo att formas eller användas i ditt recept. Tack för instruktionerna, Anna. Jag kan inte vänta med att prova att göra det hemma. Du är välkommen, John. Hemlagad deg är mångsidig och läcker. Ha kul att experimentera med det. Jag ska, Anna. Jag uppskattar din vägledning. Låt oss få händerna degiga i köket. Lektion 6. Prioritera hälsa i den dagliga rutinen. Rutin, ja. Jag har. Jag insåg att jag behövde prioritera min hälsa. Det är jättebra,
John, att ta hand om dig själv är viktigt. Vilka förändringar gör du? Jag börjar med en morgonträning för att få kroppen att röra sig och få energi. Träning är ett fantastiskt sätt att kickstarta dagen. Vad mer? Jag införlivar hälsosammare matval i mina måltider, som mer frukt och grönsaker. En balanserad kost driver din kropp och själ. Några andra justeringar. Jag avsätter också tid för avkoppling och stresshantering, som att öva mindfulness. Att ta hand om ditt mentala välbefinnande är lika viktigt. Hur går det hittills? Det är utmanande men givande. Jag känner mig mer energisk och fokuserad hela dagen. Det är ett positivt tecken. Har du stött på några hinder? Ibland är det frestande att återgå till gamla vanor, men jag påminner mig själv om mina mål och förblir engagerad. Var bestämd, John. Du gör positiva förändringar för ditt långsiktiga välbefinnande. Tack, Anna. Ditt stöd betyder mycket. Några tips för att hålla dig motiverad. Hitta aktiviteter du tycker om och gör dem till en del av din rutin. Omge dig med stödjande människor. Jag kommer att ha det i åtanke. Det är viktigt att skapa en hållbar och trevlig livsstil. Absolut. Kom ihåg att små steg leder till långvariga resultat. Du är på rätt spår. Jag uppskattar din uppmuntran, Anna. Här är en hälsosammare och lyckligare framtid. Skål, John. Jag är övertygad om att du kommer att uppnå dina hälsomål. Fortsätt med det fantastiska arbetet. Jag ska, Anna. Låt oss inspirera varandra att prioritera vårt välbefinnande. Lektion 7. Utforska bortom Paris. Gick du på några dagsutflykter utanför Paris? Ja, jag tog en dagsutflykt till Versailles. Det var magnifikt. Vad tyckte du mest om Versailles? Slottets storhet och dess fantastiska trädgårdar lämnade mig i vardnad. Var det lätt att komma till Versailles från Paris? Ja, jag tog en kort tågresa, och det var ganska bekvämt. Gick du en guidad tur eller utforskade på egen hand? Jag valde en guidad tur för att lära mig om slottets historia och betydelse. Var det några höjdpunkter på turnén som stod ut för dig? Spegelsalen var hisnande. Reflektionerna och de invecklade detaljerna var fascinerande. Det låter otroligt. Hade du tid att utforska trädgården också? Ja, trädgårdarna var stora och vackert anlagda. Det var en lugn flykt från den livliga staden. Fanns det några andra attraktioner eller sevärdheter du besökte? Jag besökte också Trianonpalatsen, som var mindre men lika charmiga. Det låter som en fullspäckande dagsutflykt. Skulle du rekommendera det till andra? Absolut. Versailles är ett måste för sin historiska och arkitektoniska betydelse. Några tips för någon som planerar en dagsutflykt till Versailles?
Kom tidigt för att slå folkmassorna och bara bekväma skor för att gå i trädgården. Tack för att du delar med dig av din erfarenhet, Anna. Det får mig att vilja planera en resa till Versailles också. Du är välkommen, John. Det är definitivt värt ett besök. Hoppas du får chansen att åka snart. Jag ska se till att lägga till den på min travel bucket list. Låt oss fortsätta utforska nya destinationer tillsammans. Lektion 8. Utforska det nya kaffet i stan. Har du provat det där nya kaffet i stan? Ja, det gjorde jag. Det heter Savor Delicts och det är fantastiskt. Vad tyckte du mest om kaffet? Den mysiga atmosfären och de läckra bakverk de serverar är förstklassiga. Fanns det några utmärkande saker på deras meny? Deras croissanter och specialkaffe är helt gudomliga. Det låter frestande. Har du provat några andra saker? Ja, jag hade också deras quiche och det var aptitretande. Var kaffet trångt när du besökte? Det var ganska upptaget, men tjänsten var fortfarande utmärkt. Hade de några unika egenskaper eller dekorationer? Kaffet hade ett charmigt vintagetema med vackra konstverk på väggarna. Erbjuder de några glutenfria eller veganska alternativ? Ja, de hade en mängd olika alternativ för att tillgodose olika kostbehov. Hur skulle du betygsätta din totala upplevelse på kaffet? Jag skulle ge det en solid 10 av 10. Jag kan inte vänta med att gå tillbaka. Några tips för någon som planerar att besöka Savor Delicts. Kom dit tidigt för att säkra ett bord, särskilt under rusningstid. Tack för rekommendationen, Anna. Jag ska se till att kolla in det snart. Du är välkommen, John. Jag är säker på att du kommer att njuta av det. Låt oss planera ett besök tillsammans någon gång. Det låter som en plan. Att utforska nya kaffer är alltid en härlig upplevelse. Jag kunde inte hålla med mer, John. Här är för att upptäcka fler dolda pärlor i vår stad. Skål för det, Anna. Låt oss fortsätta våra kulinariska äventyr. Lektion 9. Ta hand om inomhusväxter. Hej, har du någonsin funderat på att ta hand om inomhusväxter? Ja, jag har. De kan ge liv och friskhet till alla utrymmen. Finns det några specifika växter du skulle rekommendera för nybörjare? Spindelväxter, pothos och ormväxter är bra alternativ. De är underhållsfria och motståndskraftiga. Hur ofta behöver inomhusväxter vanligtvis vattnas? Det beror på växten och dess miljö, men de flesta inomhusväxter föredrar måttlig vattning en gång i veckan. Vad sägs om solljus? Behöver de direkt solljus? Vissa växter trivs i direkt solljus, medan andra föredrar indirekta eller svagt ljus. Det är bäst att undersöka varje växts behov. Finns det några vanliga misstag att undvika när man tar hand om inomhusväxter? Övervattning och att inte tillhandahålla tillräcklig dränering är vanliga misstag. Det är viktigt att hitta rätt balans.
Kräver inomhusväxter några speciella gödningsmedel eller växtmat? Inomhusväxter drar nytta av tillfällig gödning under växtsäsongen. Leta efter balanserade, vattenlösliga gödselmedel. Finns det några fördelar med att ha inomhusväxter förutom estetik? Absolut. Inomhusväxter kan förbättra luftkvaliteten, minska stress och öka humör och produktivitet. Vilka är några tecken som indikerar att en växt behöver uppmärksamhet eller vård? Gulnande löv, vissnande eller överdriven torrhet kan indikera problem med vattning eller belysning. Har du några tips för någon ny på att ta hand om inomhusväxter? Börja med lättskötta växter, observera deras behov och utöka gradvis din samling. Tålamod är nyckeln. Tack för råd, Anna. Jag är glad att introducera lite grönska i mitt hem. Du är välkommen, John. Inomhusväxter kan vara givande följeslagare. Njut av din nya växtresa. Jag ska, Anna. Låt oss uppskatta naturens skönhet i våra egna bostadsområden. Lektion 10. Hitta prisvärda alternativ. Har du några tips för att hitta prisvärda alternativ? Absolut. Ett tips är att jämföra priser online innan du gör ett köp. Finns det några specifika webbplatser eller plattformar du rekommenderar för jämförelseshoppning? Webbplatser som Amazon, eBay och prisjämförelsemotorer som Google Shopping kan hjälpa dig att hitta de bästa erbjudandena. Vad sägs om att shoppa lokalt? Några tips för att hitta prisvärda alternativ i butiker? Håll utkik efter rensningssektioner och överväg att handla under lågsäsonger för bättre priser. Finns det några appar eller kupongwebbplatser som kan hjälpa till att spara pengar? Ja, appar som Honey, Rakuten och kupongwebbplatser som Retail Minut erbjuder rabatter och erbjudanden på olika produkter. När det gäller livsmedel, finns det några strategier för att spara pengar? Att planera måltider, göra en inköpslista och använda kuponger kan hjälpa dig att spara på livsmedelskostnader. Finns det några budgetvänliga alternativ till varumärkesprodukter? Ja, butiksmärken eller generiska versioner av produkter erbjuder ofta liknande kvalitet till en lägre kostnad. Vad sägs om kläder? Några tips för att hitta prisvärda klädalternativ? Secondhandbutiker, sändningsbutiker och onlinemarknadsplatser som Poshmark kan erbjuda bra erbjudanden på kläder. Hur kan man spara pengar på underhållning och fritidsaktiviteter? Leta efter gratis community-evenemang, utforska lokala parker och överväga att prenumerera på streamingtjänster istället för dyra kabelpaket. Finns det några andra allmänna tips för att spara pengar? Ställ in en budget, spåra dina utgifter och prioritera dina behov framför önskemål. Hur kan man motstå impulsivt köp och hålla sig till budgeten? Ge dig själv en avkylningsperiod innan du gör ett köp och fråga dig själv om det är ett nödvändigt eller impulsivt köp. Tack för att du delar med dig av dessa värdefulla tips, Anna. Jag kommer definitivt att ha dem i åtanke. Du är välkommen, John. Att spara pengar kan vara en givande vana.
Njut av fördelarna med att hitta prisvärda alternativ. Jag ska. Anna. Låt oss göra kloka ekonomiska val och få våra pengar att gå längre. Lektion 11. Att vara medveten om instruktioner och regler. Det är bekvämt. Finns det några instruktioner eller regler jag bör vara medveten om? Ja, det finns några viktiga riktlinjer att följa på gymmet. Kan du ge mig en översikt över gymmets etikett? Visst. Torka av utrustning efter användning, respektera andras personliga utrymme och avstå från högt eller störande beteende. Finns det särskilda krav på klädkod? De flesta gym har klädkodspolicyer. Se till att bära lämplig träningskläder och rena, icke-märkande skor. Vad sägs om att använda gymutrustningen? Några protokoll att tänka på. Justera alltid utrustningen till rätt inställningar och var uppmärksam på andra som väntar på att använda maskinerna. Finns det några tidsbegränsningar eller högtider jag bör vara medveten om? Vissa gym har högtider när det är mer trångt. Det är bra att planera dina träningspass därefter. Vad sägs om att använda omklädningsrum och duschar? Var respektfull för andras integritet, håll områdena rena och lämna inte personliga tillhörigheter utan uppsikt. Finns det några kurser eller program jag kan gå på gymmet? Många gym erbjuder olika klasser och program som yoga, spin eller styrketräning. Kontrollera schemat för alternativ. Finns det några extra avgifter för lektioner eller personliga träningspass? Vissa klasser eller personliga träningspass kan ha extra avgifter. Fråga i gymmets reception för mer information. Kan jag ta med mig en gäst eller en vän till gymmet? Vissa gym tillåter gäster, men de kan ha specifika policyer och avgifter för gäståtkomst. Kontrollera med gymmet i förväg. Finns det några säkerhetsåtgärder eller nödprotokoll på plats? Gym har vanligtvis säkerhetsåtgärder som första hjälpen-kit och nödutgångar. Bekanta dig med deras platser. Hur kan jag få hjälp eller ställa frågor på gymmet? Gympersonal eller tränare finns där för att hjälpa dig. Tveka inte att ställa frågor eller söka vägledning. Tack för att du förklarade alla dessa viktiga detaljer, Anna. Jag ska se till att följa riktlinjerna. Du är välkommen, John. Njut av dina träningspass och få ut det mesta av din tid på gymmet. Jag ska. Anna. Låt oss prioritera säkerhet, respekt och en positiv gymupplevelse. Lektion 12. Göra pasta från grunden. Pasta från grunden. Uau! Det måste ha varit en upplevelse. Det var. Att göra pasta från grunden är en givande och rolig process. Vilka ingredienser behöver vi för att göra hemlagad pasta? Du behöver all mjöl, ägg, salt och lite olivolja. Hur startar vi pastatillverkningsprocessen? Börja med att skapa en brunn i mitten av mjölet och knäck äggen i den. Vad är nästa steg efter att ha knäckt äggen?
Inkorporera mjölet gradvis i äggen tills det bildas. Hur länge ska vi knåda degen? Knåda degen i cirka 5 till 7 minuter tills den blir slät och elastisk. När degen är klar, vad gör vi härnäst? Låt degen vila, täckt, i cirka 30 minuter för att slappna av glutenet. Hur formar vi pastan efter viloperioden? Du kan använda en pastamaskin för att rulla ut degen och skära den i önskade former som spaghetti eller fettuccine. Tänk om vi inte har en pastamaskin. Inga bekymmer. Du kan rulla ut degen för hand och använda en vass kniv för att skära den i remsor. Hur länge ska vi laga den färska pastan? Färsk pasta tillagas mycket snabbare än torkad pasta. Det tar vanligtvis cirka 2 till 4 minuter i kokande saltat vatten. Vilka är några såsalternativ att para ihop med hemlagad pasta? Du kan prova klassisk tomatsås, krämig alfredosås eller en enkel vitlök och olivoljesås. Kan vi lagra den hemlagade pastan för senare användning? Ja, du kan torka pastan på ett torkställ eller frysa den för framtida måltider. Vad är det bästa sättet att laga den frysta hemlagade pastan? Koka den frysta pastan direkt från fryst i kokande vatten i några extra minuter. Tack för att du delar processen, Anna. Jag kan inte vänta med att göra färsk pasta hemma. Du är välkommen, John. Njut av tillfredsställelsen med hemlagad pasta. Det är värt ansträngningen. Jag ska, Anna. Låt oss omfamna glädjen att laga mat och njuta av läckra hemlagade måltider. Lektion 13. Planera en historisk resa. Jag kan inte vänta med att fördjupa mig i historien. Vi borde definitivt planera en resa. Det låter som en fantastisk idé. Vilka historiska destinationer är du intresserad av? Jag har alltid velat besöka Rom och utforska antika romerska ruiner. Rom är ett utmärkt val. Colosseum och Forum Romanum är måste se attraktioner. Några andra historiska platser du rekommenderar i Europa? Aten i Grekland är en annan fascinerande destination med otroliga historiska platser som Akropolis. Vad sägs om historiska destinationer utanför Europa? Egypten är rikt på historia. Pyramiderna i Giza och Kungarnas dal är ikoniska platser att utforska. Det låter spännande. Vad sägs om historiska resor inom vårt eget land? Washington. DC är en skattkista av historia med landmärken som National Mall och Smithsonian Museums. Ska vi överväga guidade turer eller utforska på egen hand? Det beror på destinationen och dina önskemål. Guidade turer kan ge fördjupad kunskap, men att utforska på egen hand möjliggör flexibilitet. Hur kan vi få ut det mesta av vår historiska resa? Undersök den historiska betydelsen av varje webbplats i förväg och överväg att anställa lokala guider för djupare insikter. Finns det någon speciell tid på året som är bäst för historiska resor?
Det är idealiskt för att undvika högsäsong för en bekvämare upplevelse. Kontrollera om det finns axelsäsonger eller perioder utanför högsäsong. Vad ska vi packa för en historisk resa? Bekväma skor för promenader, lätta kläder och glöm inte en kamera för att fånga minnena. Finns det några kulturella seder eller etiketter vi bör vara medvetna om? Undersök de lokala sederna och visa respekt för historiska platser genom att följa specifika regler eller riktlinjer. Hur kan vi göra vår historiska resa mer lärorik och engagerande? Besök museer, delta i historiska rekonstruktioner och delta i interaktiva upplevelser som erbjuds på platserna. Tack för alla dessa värdefulla insikter, Anna. Jag är glad att planera vårt historiska äventyr. Du är välkommen, John. Låt oss ge oss ut på en resa genom tiden och avslöja historiens underverk. Jag håller med, Anna. Här är berikande upplevelser och spänningen att utforska det förflutna. Lektion 14. Utforska elbilar. Utbudet av elbilar verkar imponerande. Är de ganska överkomliga jämfört med traditionella bilar? Ja, elbilar har blivit billigare de senaste åren, särskilt med statliga incitament och skattelättnader. Hur långt kan elbilar vanligtvis resa på en enda laddning? Räckvidden varierar beroende på modell, men många elbilar kan resa över 200 miles på full laddning. Finns det tillräckligt med laddstationer tillgängliga för långväga resor? Laddningsinfrastrukturen expanderar snabbt och det finns nu många laddstationer längs stora motorvägar och i stadsområden. Hur lång tid tar det att ladda en elbil? Laddningstiderna varierar beroende på laddartyp. Snabbladdare kan ge 80% laddning på cirka 30 minuter till en timme. Finns det olika typer av laddare tillgängliga? Ja, det finns nivå 1-laddare som använder ett vanligt hushållsuttag, nivå 2-laddare för heminstallation och snabba DC-laddare för allmän användning. Kan elbilar laddas hemma? Absolut. De flesta elbilsägare laddar sina fordon hemma med en nivå 2-laddare, vilket kräver professionell installation. Finns det några underhållsskillnader mellan elektriska och traditionella bilar? Elbilar har färre rörliga delar, så de kräver i allmänhet mindre underhåll jämfört med traditionella förbränningsmotorbilar. Vad sägs om kostnaden för el kontra bensin? Elbilar är vanligtvis billigare att driva än bensinbilar, eftersom kostnaden för el i allmänhet är lägre än bensinpriserna. Finns det statliga incitament för att köpa elbilar? Ja, många regeringar erbjuder incitament som skattelättnader, rabatter och rabatterade registreringsavgifter för att uppmuntra elbilsanvändning. Hur är det med elbilarnas miljöpåverkan? Elbilar producerar noll utsläpp från avgasrör, vilket hjälper till att minska luftföroreningar och utsläpp av växthusgaser. Kan elbilar vara lika kraftfulla som traditionella bilar?
Elbilar kan erbjuda imponerande acceleration och prestanda med omedelbar vridmomentleverans från elmotorn. Finns det olika typer av elbilar tillgängliga? Ja, du kan hitta helt elektriska bilar, plug-in hybridbilar som kombinerar el- och bensinkraft och elbilar med utökad räckvidd. Vad är livslängden på en elbils batteri? Livslängden för ett elbilbatteri varierar, men de flesta tillverkare erbjuder garantier som täcker nedbrytning över ett visst antal år eller miles. Finns det några nackdelar med att äga en elbil? Begränsad laddningsinfrastruktur i vissa områden och högre förskottskostnad jämfört med traditionella bilar är faktorer att tänka på. Tack för all information, Anna. Elbilar verkar verkligen vara ett livskraftigt alternativ. Du är välkommen, John. Elbilar har kommit långt och de erbjuder många fördelar för både miljön och din plånbok. Jag håller med, Anna. Låt oss utforska elbilarnas värld och fatta ett välgrundat beslut. Lektion 15. Resor och ATM-säkerhet. Jag planerar en resa utomlands. Är det säkert att använda bankomater i andra länder? Att använda bankomater är i allmänhet säkert, men det är viktigt att vidta några försiktighetsåtgärder för att skydda din ekonomiska information. Vilka är några tips för att använda bankomater säkert när du reser? Informera din bank om dina reseplaner så att de inte flaggar dina transaktioner som misstänkta när du är utomlands. Ska jag använda bankomater som finns i banker eller på offentliga platser? Det är i allmänhet säkrare att använda bankomater som finns i banker eftersom de övervakas och mindre benägna att manipuleras. Finns det några tecken på manipulation jag bör se upp för? Ja, kontrollera om det finns lösa eller ovanliga tillbehör på kortläsaren eller knappsatsen och täck över handen när du anger din PIN-kod. Vad sägs om att använda bankomater i trånga områden? Var försiktig när du använder bankomater på trånga platser eftersom det kan finnas en högre risk för att någon försöker stjäla din information. Ska jag undvika att använda bankomater på natten? Om möjligt är det bäst att använda bankomater under dagsljus när det finns fler människor runt och bättre sikt. Finns det några alternativ till att använda bankomater för att få tillgång till pengar när du reser? Överväg att bära en blandning av kontanter och använda ett förbetalt resekort, vilket kan vara ett säkrare alternativ för att hantera dina utgifter. Vad ska jag göra om mitt kort fastnar i bankomaten? Lämna inte bankomaten obevakad. Kontakta din bank omedelbart och informera dem om situationen. Ska jag registrera mina ATM-transaktioner när jag reser? Ja, det är en bra idé att hålla reda på dina bankomateuttag och att övervaka ditt konto för eventuella obehöriga transaktioner. Är det lämpligt att använda offentlig wifi när jag öppnar mitt bankkonto på en bankomat? Det är bäst att undvika att använda offentlig wifi för känsliga transaktioner. Håll dig till säkra nätverk eller använd din mobildata. Kan jag använda mitt betalkort för inköp när jag reser? Ja, du kan använda ditt betalkort för inköp, men var försiktig och använd det bara på välrenommerade anläggningar.
Vad händer om mitt betalkort blir förlorat eller stulet när jag reser? Kontakta din bank omedelbart för att rapportera förlusten eller stölden. De kan hjälpa dig att blockera kortet och utfärda en ersättare. Tack för ett värdefullt råd, Anna. Jag kommer att se till att ha dessa tips i åtanke under min resa. Du är välkommen, John. Håll dig vaksam och njut av dina resor med sinnesfrid. Jag ska, Anna. Här är säkra och bekymmersfria äventyr runt om i världen. Lektion 16. Upptäck resmål. Jag är alltid förvånad över mångfalden av resmål. Hur hittar du vanligtvis information om dem, Anna? Det finns flera sätt att undersöka resmål. Jag använder ofta en kombination av online-resurser, guideböcker och rekommendationer från vänner. Vilka online-resurser tycker du är mest användbara? Jag litar på resewebbplatser som TripAdvisor och Lonely Planet för recensioner, rekommendationer och information om attraktioner och boende. Finns det några specifika funktioner på dessa webbplatser som du tycker är användbara? Ja, jag tycker att användargenererade recensioner och betyg är särskilt värdefulla för att få en uppfattning om vad du kan förvänta dig av en destination. Vad sägs om sociala medieplattformar? Använder du dem för reseinspiration? Absolut. Sociala medieplattformar som Instagram och Pinterest är bra för att hitta fantastiska fotografier och bli inspirerad av andra resenärers upplevelser. Vad sägs om resebloggar? Tycker du att de är användbara? Ja, resebloggar kan ge djupgående information, personliga erfarenheter och praktiska tips om olika destinationer, vilket jag tycker är ganska användbart. Har du några favoritresebloggare eller webbplatser som du följer? Jag har några go-to-resebloggare vars skrivstil och rekommendationer resonerar med mig. Det är alltid bra att hitta källor som överensstämmer med dina preferenser. Vad sägs om guideböcker? Använder du dem fortfarande i den digitala tidsåldern? Guideböcker kan fortfarande vara användbara, särskilt om du föredrar att ha en konkret resurs med kartor, lokala insikter och föreslagna resplaner. Finns det några specifika guidebokförlag som du rekommenderar? Lonely Planet, Rogue Guides och Fodor är välkända förlag som erbjuder omfattande och pålitliga guideböcker för olika destinationer. Överväger du rekommendationer från vänner och familj när du väljer ett resmål? Absolut. Personliga rekommendationer kan vara ovärderliga eftersom du får insikter från människor du litar på som har förstahandserfarenhet. Finns det några andra källor du litar på för reseinformation? Reseforum och onlinegrupper, där medresenärer delar sina erfarenheter och svarar på frågor, kan också vara en bra informationskälla. Vad sägs om resebyråer? Konsulterar du dem någonsin för destinationsrekommendationer? Medan jag mestadels planerar mina resor självständigt, kan resebyråer vara till hjälp, särskilt om du letar efter specialiserad rådgivning eller planerar komplexa resplaner. Har du några tips till någon som precis börjat undersöka resmål?
Börja brett genom att utforska olika destinationer online, läs resebloggar och samla inspiration. Begränsa sedan baserat på dina intressen och preferenser. Tack för att du delar med dig av dina reseforskningsmetoder, Anna. Jag är glad att börja planera mitt nästa äventyr. Du är välkommen, John. Njut av resan att upptäcka nya destinationer och skapa oförglömliga minnen. Jag ska, Anna. Här är glädjen att utforska och spänningen att upptäcka nya horisonter. Lektion 17. Syntetiska borstar för akvareller. Jag har hört att syntetiska borstar är prisvärda och fungerar bra för akvareller. Fungerar de för både akvareller och andra medier? Ja, syntetiska borstar är mångsidiga och kan användas med olika medier, inklusive akvareller, akryl och gouache. Är syntetiska borstar lika bra som naturliga hårborstar för akvareller? Medan naturliga hårborstar har sina egna unika egenskaper, har syntetiska borstar kommit långt och kan ge utmärkta resultat för akvareller. Vad gör syntetiska borstar till ett bra val för akvareller? Syntetiska borstar är kända för sin förmåga att hålla vatten och pigment väl, vilket möjliggör smidiga och kontrollerade penseldrag i akvarellmålning. Finns det olika typer av syntetiska borstar för akvareller? Ja, det finns olika former och storlekar tillgängliga, till exempel runda, platta och filbertborstar, var och en lämplig för olika tekniker och effekter. Hur jämför sig syntetiska borstar när det gäller hållbarhet? Syntetiska borstar är i allmänhet mer hållbara än naturliga hårborstar eftersom de är mindre benägna att skada från vatten och lösningsmedel. Kan syntetiska borstar efterlikna mjukheten hos naturliga hårborstar? Även om syntetiska borstar kanske inte har den exakta mjukheten hos naturliga hårborstar, kan vissa syntetiska borstar av hög kvalitet komma nära när det gäller prestanda. Kräver syntetiska borstar särskild vård eller rengöring? Syntetiska borstar är lättare att rengöra än naturliga hårborstar. Skölj dem helt enkelt noggrant med vatten och mild tvål efter varje användning. Kan du rekommendera några specifika märken eller serier av syntetiska borstar för akvareller? Några populära märken för syntetiska akvarellborstar inkluderar Princeton, Escoda Versatil och Da Vinci Cosmotop Spin. Finns det några budgetvänliga alternativ för syntetiska borstar? Ja, det finns prisvärda syntetiska borstuppsättningar tillgängliga från olika märken, vilket gör dem tillgängliga för konstnärer med en budget. Kan nybörjare använda syntetiska borstar för akvareller? Absolut. Syntetiska borstar är ett utmärkt val för nybörjare eftersom de erbjuder bra prestanda utan den högre prislappen för naturliga hårborstar. Finns det några begränsningar för att använda syntetiska borstar för akvareller? Syntetiska borstar kanske inte håller lika mycket vatten som naturliga hårborstar, vilket kan påverka vissa tekniker som våt-på-våt-målning. Men de fungerar fortfarande bra för de flesta akvarelltekniker. Kan konstnärer uppnå fina detaljer med syntetiska borstar? Ja, syntetiska borstar kan användas för fina detaljer i akvarellmålning. Leta efter borstar med spetsig spets eller försök använda en foderborste.
Tack för att du delar med dig av din kunskap om syntetiska penslar för akvareller, Anna. Jag är sugen på att testa dem i min nästa målning. Du är välkommen, John. Njut av att utforska mångsidigheten hos syntetiska borstar och ha kul med dina akvarellskapelser. Jag ska, Anna. Här är glädjen i måleriet och de oändliga möjligheterna till konstnärligt uttryck. Lektion 18. Dela hobbyer och intressen. Jag har tänkt fråga, Anna, vad är några av dina hobbyer och intressen? Jag tycker om en mängd olika hobbyer. Jag älskar att måla, läsa, trädgårdsarbete och utforska nya vandringsleder. Det låter underbart. Jag delar också några av dessa intressen. Har du förresten några andra hobbyer som du inte har nämnt? Ja, jag tycker också om att laga mat och prova nya recept. Det är ett kreativt utlopp för mig och jag tycker att det är ganska avkopplande. Matlagning är en fantastisk hobby. Vilken typ av mat tycker du om att laga mest? Jag är särskilt förtjust i medelhavsmat. De färska ingredienserna och livfulla smakerna inspirerar mig alltid i köket. Det är fantastiskt att höra. Jag är också en stor beundrare av medelhavsmat. Har du en favoriträtt som du gillar att laga? En av mina favoriter är hemlagad pasta med en enkel tomatsås och färsk basilika. Det är en klassiker som aldrig misslyckas med att tillfredsställa. Hemlagad pasta låter utsökt. Jag måste försöka göra det någon gång. Finns det några andra hobbyer eller intressen du vill dela med dig av? Jag har också ett stort intresse för fotografering. Jag tycker om att fånga ögonblick och utforska olika perspektiv genom linsen. Fotografering är ett underbart sätt att uttrycka kreativitet och fånga minnen. Har du något favoritämne att fotografera? Natur och landskap är mina favoritämnen. Det finns så mycket skönhet i världen och jag älskar att fånga det genom fotografering. Naturfotografering kan vara riktigt fängslande. Har du någonsin ställt ut dina fotografier eller övervägt att dela dem online? Jag har inte ställt ut mitt arbete än, men jag delar några av mina favoritfotografier på sociala medieplattformar som Instagram. Det är fantastiskt. Jag ska se till att kolla in dina bilder på Instagram. Finns det några andra hobbyer eller intressen du vill nämna? Jag gillar också yoga och mindfulnessövningar. De hjälper mig att hitta balans, avkoppling och inre lugn i mitt dagliga liv. Yoga och mindfulness är underbara metoder för både kropp och själ. Har du några favorityogaställningar eller mindfulness-tekniker? Jag tycker att bergställningen och meditationen av kärleksfull vänlighet är särskilt fördelaktiga. De hjälper mig att känna mig jordad och odla medkänsla. Det är bra val. Jag måste införliva dem i min egen rutin. Tack för att du delar dina hobbyer och intressen, Anna. Du är välkommen, John. Det är alltid trevligt att ansluta över delade passioner. Jag ser fram emot att lära mig mer om dina hobbyer också. Likaså, Anna. Här är glädjen att driva våra intressen och hitta uppfyllelse i våra hobbyer. Lektion 19. Utforska naturen. Jag kan inte vänta med att utforska naturen. Den friska luften,
Vackra landskap och känslan av äventyr lockar mig. Inte jag heller. Att vara i naturen är föryngrande. Det gör att vi kan koppla bort från livets upptagen och uppskatta underverken omkring oss. Absolut. Jag ser fram emot att vandra genom stigarna, upptäcka dolda pärlor och fördjupa oss i vildmarkens lugn. Det kommer att bli en underbar upplevelse. Jag kan redan föreställa mig den hisnande utsikten och ljudet av fåglar som kvittrar i träden. Naturen har ett sätt att påminna oss om dess skönhet och påminna oss om att sakta ner och uppskatta de enkla glädjen. Jag är tacksam för denna möjlighet. Naturen har ett sätt att grunda oss och sätta saker i perspektiv. Jag är tacksam att dela denna erfarenhet med dig, John. Likaså, Anna. Vi kommer att ha kul att utforska, ta fotografier och skapa varaktiga minnen tillsammans. Jag har packat min kamera och kan inte vänta med att fånga essensen av vårt utomhusäventyr. Naturen ger oss oändlig inspiration. Jag är glad att se dina fotografier och att bevittna naturens magi genom din lins. Vi kommer att ha en visuell historia att vårda. Naturen har så mycket att erbjuda. Majestätiska berg, lugna sjöar och livlig flora. Det är en duk av ständigt föränderlig skönhet. Jag håller med. Vi kommer att bevittna naturens underverk från första hand, och det kommer att vara en påminnelse om hur otrolig vår planet verkligen är. Låt oss få ut det mesta av vår tid i naturen, omfamna den freden ger och ansluta till elementen som omger oss. Absolut. Vi kommer att vandra, andas in frisk luft och känna solen på vår hud. Det är en chans att ladda och hitta harmoni i naturens omfamning. Naturen har ett sätt att vårda våra själar och föryngra våra andar. Jag är tacksam för denna möjlighet att fördjupa oss i dess omfamning. Jag kunde inte ha sagt det bättre. Låt oss ge oss ut på detta äventyr. Öppna våra hjärtan för naturens underverk och skapa minnen som kommer att hålla livet ut. Lektion 20. Planera en vandringstur. Natursköna stigar låter perfekt. Jag är glad att ge mig ut på en vandringstur. Det kommer att vara ett bra sätt att få kontakt med naturen. Absolut. Att utforska natursköna stigar gör att vi kan bevittna skönheten i naturen och utmana oss själva fysiskt. Definitivt. Låt oss nu ta reda på hur vi kan komma till dessa spår. Har du några förslag på transport? Vi kan köra till spårhuvudet om det är inom rimligt avstånd. Annars kan vi överväga kollektivtrafik eller samkörning med vänner. Bra poäng. Körning skulle ge oss mer flexibilitet, särskilt om vi vill utforska flera spår eller stanna under en längre period. Plus, att ha vårt eget fordon gör att vi kan ta med all nödvändig utrustning, som ryggsäckar, vandringskängor och campingutrustning. Det är sant. Vi måste se till att vi har rätt utrustning och tillbehör för resan. Vad mer bör vi tänka på när vi planerar? Det är viktigt att undersöka spåren i förväg, inklusive deras svårighetsgrad, längd och eventuella tillstånd eller avgifter som krävs. Absolut. Vi vill välja spår som överensstämmer med vår vandringsupplevelse och fysiska förmåga. Säkerhet bör alltid prioriteras.
Dessutom bör vi kontrollera väderprognosen och packa därefter. Skiktade kläder, solskyddsmedel och insektsmedel är väsentliga. Bra tänkande. Att vara förberedd för olika väderförhållanden kommer att säkerställa att vi får en bekväm och trevlig vandringsupplevelse. Vi bör också informera någon om våra vandringsplaner, inklusive leden vi kommer att gå på och vår beräknade returtid, för säkerhetsändamål. Bra idé. Det är viktigt att ha någon medveten om var vi befinner oss i händelse av oväntade situationer. Slutligen, låt oss inte glömma att ta med mycket vatten och snacks för att hålla dig hydraterad och energisk under våra vandringar. Absolut. Hydrering och närning är avgörande för att bibehålla våra energinivåer och njuta av spåren till fullo. Med alla dessa överväganden i åtanke kommer vi att vara väl förberedda att ge oss ut på vårt vandringsäventyr och få ut det mesta av de natursköna spåren. Jag kunde inte hålla med mer. Låt oss planera vår rutt, samla våra redskap och göra oss redo för en oförglömlig resa genom naturens underverk. Lektion 21. Uppföljning efter intervjun. Efter intervjun är det viktigt att skicka ett uppföljningsmeddelande. Det visar professionalism och tacksamhet för möjligheten. Absolut. Att skicka ett kort och tankeväckande e-postmeddelande kan lämna ett positivt intryck på intervjuaren och hålla dig på deras radar. Vad ska vi inkludera i e-postmeddelandet? Några tips om hur man strukturerar det effektivt. Börja med att uttrycka tacksamhet för intervjun och tacka intervjuaren för deras tid och omtanke. Det är vettigt. Att visa uppskattning är ett artigt sätt att erkänna den ansträngning som intervjuaren lägger i processen. Nämn sedan kort något specifikt från intervjun som stod ut för dig eller resonerade med dig. Det visar att du var uppmärksam. Bra poäng. Att hänvisa till en viss diskussionspunkt visar ditt engagemang och genuina intresse för rollen. Upprepa sedan din entusiasm för positionen och ditt förtroende för din förmåga att bidra till företaget eller organisationen. Det är viktigt att förmedla din passion och tro på dina kvalifikationer. Detta hjälper till att stärka din kandidatur för rollen. Slutligen, stäng e-postmeddelandet genom att uttrycka ditt fortsatta intresse för möjligheten och din vilja att ge ytterligare information om det behövs. Att avsluta med en positiv ton och lämna dörren öppen för vidare kommunikation är ett bra sätt att avsluta e-postmeddelandet. Exakt. Håll e-postmeddelandet kortfattat, professionellt och felfritt. Korrekturläs det innan du skickar för att säkerställa tydlighet och korrekthet. Uppmärksamhet på detaljer är avgörande. Ett välutformat och felfritt e-postmeddelande återspeglar positivt dina kommunikationsförmågor. Och glöm inte att adressera intervjuaren med deras namn och använd en professionell hälsning, till exempel med vänliga hälsningar eller med vänliga hälsningar. Att använda rätt etikett och upprätthålla en professionell ton i hela e-postmeddelandet är viktigt för att lämna ett bestående intryck. När du har granskat allt, tryck på den skicka-knappen och vänta tålmodigt på ett svar. Uppföljning visar din proaktiva natur. Att vänta tålmodigt är viktigt. Det är viktigt att ge intervjuaren tid att bearbeta informationen och fatta ett beslut. Och kom ihåg, även om du inte får jobbet,
kan upprätthållande av en positiv och professionell attityd leda till framtida möjligheter. Det är sant. Nätverk och bygga positiva relationer i branschen kan öppna dörrar till nya möjligheter. Så låt oss utarbeta det uppföljningsmeddelandet och se till att det återspeglar vår tacksamhet, entusiasm och professionalism. Håller med. Genom att skicka ett välutformat e-postmeddelande lämnar vi ett positivt intryck och ökar våra chanser att lyckas. Lektion 22. Festförberedelser och skoshopping. För festen måste vi se till att vi är väl förberedda. Har du tänkt på vad du ska ha på dig? Absolut. Jag har redan plockat ut en klänning, men jag letar efter nya skor för att komplettera outfiten. Det är en bra idé. Rätt par skor kan lyfta hela ditt utseende. Vilken typ av skor letar du efter? Jag tänker på något elegant och bekvämt. Kanske ett par klackar som jag kan dansa i utan att offra komforten. Komfort är nyckeln, särskilt om du kommer att vara på fötterna större delen av kvällen. Har du funderat på att leta efter klackar med vadderade innersulor? Ja, definitivt. Dämpade innersulor skulle ge extra komfort och hjälpa mig att njuta av festen utan obehag. Jättebra. Hur är det med stilen och färgen? Vill du ha något som matchar din klänning eller något som sticker ut? Jag vill ha något som kompletterar min klänning, helst i en neutral färg som svart eller naken. Det kommer också att vara mångsidigt för framtida evenemang. Neutrala färger är ett säkert val. De tenderar att gå bra med olika kläder. Har du kollat några onlinebutiker eller butiker? Ja, jag har surfat online och läst recensioner för att hitta en ansedd butik med ett bra urval. Jag vill se till att jag får kvalitetsskor. Det är ett smart tillvägagångssätt. Att läsa recensioner kan ge dig en uppfattning om skons komfort och hållbarhet. Något tur hittills. Jag har hittat ett par alternativ som ser lovande ut. Jag ska nog beställa några par för att prova på och se vilket som passar bäst. Att prova dem är avgörande. Det är viktigt att se till att skorna sitter ordentligt och ger tillräckligt stöd för dina fötter. Absolut. Dåligt passande skor kan orsaka obehag och till och med leda till fotproblem. Jag vill undvika det till varje pris. När du har hittat det perfekta paret, glöm inte att bryta in dem lite före festen, så de är bekvämare att bära. Bra poäng. Jag ska se till att bära dem runt huset under korta perioder för att vänja mig vid dem och förhindra överraskningar på festen. Det är ett klokt tillvägagångssätt. Det är bättre att vara förberedd och bekväm än att kämpa med nya skor under evenemanget. Definitivt. Jag vill njuta av festen till fullo utan några distraktioner. Att hitta rätt par skor är en viktig del av det. Jag är säker på att du hittar det perfekta paret. Din outfit kommer att vara komplett och du kommer att vara redo att ha en fantastisk tid på festen. Tack för ditt stöd, John. Jag är glad att hitta de perfekta skorna och dansa hela natten. Du är välkommen, Anna. Jag kan inte vänta med att se er alla utklädda och njuta. Det blir en minnesvärd kväll för oss båda. Lektion 23. Utforska till fots.
avtäcka dolda pärlor. Jag håller med. Att utforska till fots gör det möjligt att upptäcka dolda gränder och charmiga platser som vi kan missa när vi kör. Absolut. Att gå ger oss en chans att sakta ner, observera vår omgivning och snubbla på unika platser. Det är fascinerande hur mycket vi kan avslöja bara genom att ta en lugn promenad genom vårt grannskap eller en ny stad. Jag älskar att snubbla på pittoreska kaféer, lokala butiker eller vackra parker som jag inte skulle ha märkt annars. Det är som att ge sig ut på ett miniäventyr. Varje hörn har potential för en härlig överraskning eller en dold pärla. Och det handlar inte bara om destinationerna. Själva resan blir trevlig, tar in sevärdheterna, ljuden och atmosfären. Det är sant. Promenader gör att vi kan fördjupa oss i den lokala kulturen och känna en starkare koppling till platsen. Dessutom är det ett bra sätt att hålla sig aktiv och integrera träning i vår dagliga rutin utan att det känns som en syssla. Promenader är en övning med låg effekt som gynnar både vårt fysiska och mentala välbefinnande. Det är en win-win situation. Och det är också miljövänligt. Genom att välja att utforska till fots minskar vi vårt koldioxidavtryck och bidrar till en grönare miljö. Absolut. Det är ett litet men meningsfullt steg mot ett hållbart liv och att bli mer medveten om vår påverkan på planeten. Jag tycker också att promenader öppnar möjligheter för spontana interaktioner med lokalbefolkningen och andra fotgängare. Att träffa nya människor och delta i konversationer kan lägga till ett extra lager av rikedom till våra utforskningar. Och låt oss inte glömma fotograferingsmöjligheterna. Promenader gör att vi kan fånga unika stunder och perspektiv. Det är sant. Varje steg presenterar en ny fotovärdig scen, oavsett om det är en fantastisk arkitektur eller en pittoresk gata. Så, ska vi planera en dag för att utforska vårt grannskap till fots och se vilka dolda skatter vi kan upptäcka tillsammans. Det låter som en underbar idé. Låt oss avsätta en dag för att vandra, omfamna det okända och skapa varaktiga minnen. Jag kan inte vänta med att se vilka överraskningar som väntar oss. Här är glädjen att utforska till fots och avslöja dolda pärlor. Skål för det, Anna! Låt våra fötter vara vår guide när vi ger oss ut på detta äventyr av upptäckt och uppskattning. Lektion 24. En produktiv dag framåt. Låter som en produktiv dag framöver. Verkligen. Vad sägs om dig? Har du några specifika uppgifter eller mål för idag? Ja, jag har en lista över uppgifter jag vill utföra. Först måste jag avsluta en rapport för arbete och skicka den till min handledare. Det är viktigt. När du har slutfört rapporten kommer du att ha en känsla av prestation och kan fokusera på andra uppgifter. Exakt. Efter det planerar jag att organisera min inkorg och svara på alla väntande e-postmeddelanden. Det är dags att rensa röran och hålla koll på saker. Bra idé. En ren och organiserad inkorg hjälper till att förbättra produktiviteten och säkerställer att du inte missar några viktiga meddelanden. Sedan vill jag ägna lite tid åt forskning och samla information för ett kommande projekt. Det kräver grundlig förberedelse.
Forskning är avgörande för ett väl genomfört projekt. Ta dig tid att samla värdefulla insikter och fatta välgrundade beslut. Jag har också ett personligt mål att läsa minst ett kapitel ur boken jag har tänkt avsluta. Det är ett sätt att varva ner och investera i personlig tillväxt. Det är en bra vana. Läsning erbjuder mental stimulans, utökar kunskapen och ger en paus från våra dagliga rutiner. Slutligen vill jag klämma in en kort träningspass. Att ta hand om vår fysiska hälsa är lika viktigt som våra arbetsuppgifter. Absolut. Motion ökar energinivåerna, minskar stress och förbättrar det allmänna välbefinnandet. Det är en värdefull investering av tid. Så det är min plan för dagen. Det verkar som mycket, men med rätt tidshantering tror jag att jag kan uppnå det. Det handlar om att prioritera och hålla fokus. Dela upp dina uppgifter i hanterbara bitar och du kommer att göra stadiga framsteg. Det är sant. Att sätta realistiska mål och hålla mig organiserad hjälper mig att få ut det mesta av min dag. Vad sägs om dig, John? Några specifika mål? Idag vill jag slutföra en presentation för ett kommande möte och förbereda några viktiga punkter för ett kundsamtal. De låter som viktiga uppgifter som kräver uppmärksamhet på detaljer och effektiv kommunikation. Verkligen. Dessutom planerar jag att granska och uppdatera min att göra-lista så att jag är på rätt spår med pågående projekt. En välskött att göra-lista är ett värdefullt verktyg för att hålla ordning och prioritera uppgifter. Det hjälper till att förhindra att viktiga saker glider genom sprickorna. Slutligen vill jag spendera lite tid på att brainstorma nya idéer för ett kreativt projekt jag har arbetat med. Det är en chans att utforska nya perspektiv. Det låter spännande. Brainstormningssessioner kan antända kreativitet och leda till innovativa lösningar. Jag ser fram emot en givande och produktiv dag. Låt oss få ut det mesta av vår tid och uppnå våra mål. Håller med. Här är en framgångsrik dag med prestation och personlig tillväxt. Låt oss komma igång med våra uppgifter och få det att hända. Absolut, Anna. Må våra ansträngningar idag föra oss närmare våra mål och bana väg för framtida prestationer.